That's good. Det här är ändå, hej på dig. Det här blir tekniklektion nummer 4, tror jag. Även om den innehåller ganska mycket teori så kallar jag det för tekniklektion. I tekniklektion nummer 1 så lärde vi oss en liten ramsa i D-dur. Nu blev det fel. Men. I D-dur på D och A-strängen så är det alltid halvtonsteg mellan de två fingrarna. Lång och ring. Andra och tredje fingrar. Nu ska vi titta på G-dur-skalan och göra samma ramsa fast längre och i G-dur-skalans toner. Så nu ska vi titta lite på G-dur-skalan. Halvtonsteg mellan B och C. Tredje och fjärde tonen i skalan. Halvtonsteg mellan fis och G. Sjunde och sista tonen i skalan. Eller sjunde och första om man vill tänka så. Halvtonsteg mellan B och C. Tredje och fjärde tonen i G-dur-skalan. Halvtonsteg mellan fis och G. Sjunde och sista. Eller sjunde och första. I G-dur-skalan. Och det innebär då att G-dur-skalan i första läget på fjol är två sådana. Halvtonsteg mellan andra och tredje fingret. Och två sådana. Halvtonsteg mellan första och andra fingret. Då får vi en större pusselbit för G-dur-skalans toner. Och då kan vi spela den här lilla övningsramsan fast längre och i G-dur. Och då blir det så här. Oavsett vilken skala det är så börjar jag på lös A-sträng. Långa övningsramsan.
Och du märker ju att det är samma princip som den korta ramsan, fast längre. Fram och tillbaks på A-strängen. Klättra vidare på E-strängen. Fram och tillbaks på E-strängen. Slalom. Oh, förlåt. Pusselbit för alla G-dur-skalans toner. Och då kan du börja spela fort. Och när du kan spela fort, då kan du spela ännu fortare. G-dur-skalans toner är två sådana och två sådana. Bra. Okej. Ska vi ta en liten låt också då när vi ändå håller på? Den jag tänker på, det är en låt ifrån Orsa som heter Stenbergsmarschen. Stenberg, det är en liten by utanför Orsa som man åker igenom när man ska till upp mot Skattungbyn och Furudal uppåt åt det hållet. Där går det G-dur. Den går så här. Ska jag ta den? Ja, jag ska ta den. D-strängen var med och
Så jag tar en sakta en gång med medklingande strängar. Du har ju början här, har du ju G, D, B. Det är ju ett G-dur-akkord. Då kan du stänga av, komma tillbaks, du kan stänga av och så kan du öva på långa ramsan i G-dur. Så, och så är du tillbaks och då kör vi Stenbergsmarschen från Orsa.